Tommy Körberg försvinner från familjen, hustrun om vad som händer. Tommy Körberg fyller 76 år den 4 juli, och ger sig ut på turné redan dagen efter. Han håller på och repar för fullt, säger hustrun Ann-Charlotte till Nöjeslivet. Den 4 juli inträffar folkkära artisten Tommy Körbergs födelsedag. I år fyller Tommy 76 år. I en intervju med Nöjeslivet berättar hustrun, sedan 17 år tillbaka, Ann-Charlotte Nilsson om hur familjen kommer att fira den stora dagen. Så firar Tommy Körberg sin födelsedag, dagen innan turnén. Inför det stora firandet berättar Ann-Charlotte. Vi kommer att vara hemma, på landet. Där firar vi som familj och äter god mat, säger hon. Ann-Charlotte, som är Tommys manager, förklarar att han nu har fullt upp inför premiären av den kommande sommarturnén. För det är ju nämligen så att Tommy från och med den 5 juli beger sig ut på vägarna med sin Grand Final-show. Det innebär att Tommy behöver vakna pigg dagen efter sitt firande för att direkt kunna sätta igång. Ja, han håller på och repar för fullt, säger Ann-Charlotte. Ann-Charlotte om skräcken med Tommy Körberg. Paret gästade tidigare i år TV4-programmet Malou möter ihop. Då berättade Ann-Charlotte om skräcken kring Tommys tidigare insjuknande, då han fick en streptokockbakterie mellan två diskar i ryggen. Nej, men då fick jag. Usch. Då fick jag tillbaka den där känslan att något var fel, berättar Ann-Charlotte i programmet. Men den svenska sjukvården, när man är så där allvarligt sjuk, den är fantastisk. De ringde mig varje dag och berättade. Det var två stycken kvinnliga läkare, som bara av en händelse, tänkte att det kanske kan vara det här. Det var faktiskt de som räddade livet på honom,